Så, då blir lite, förlåt, lite täppt idag. Jag har varit lite det. Jag hoppas jag bara blir sjuk till det. För att jag har varit lite extra täppt och det. Nu ska jag berätta något. Chocken, för jag ska säga, guys. Ja, jag ska säga, jag såg en mus idag. Jag skulle slänga papper bland soporna här i köket då. Ja, så såg jag en mus. En mouse då. En mus. Alltså, åh, det är så äckligt. Jag rös. Jag skrek också. Alltså, åh, det var så äckligt var det. Alltså, det var så äckligt. Nu förstår jag varför folk gör så här. Att hoppa upp på stolen. Och gör så här. Och bara, nu förstår jag varför folk gör så, guys. Jo, för att det är jätteäcklig känsla. Det är så obehagligt. Nu vet jag varför folk gör så här. Se, mus och det. Jo, för att det är så äckligt. Det är för att jag slänger sopor en gång i veckan då. Så det är därför det har blivit så. Jag har aldrig varit med om detta tidigare. Så det var jävligt, jävligt äcklig känsla var det. Det var det, så jag rös. Och det är så att, alltså, åh, det är så äckligt. Alltså, det är så äckligt. Och det var det jag vill säga lite kort. Att jag är lite täppt och det är lite svårt att prata då. Tycker jag. Eller känner jag det? Ja. Ja, då tackar jag för den här korta, den här korta video storytime. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på din klockan och del. Sätt på din klockan och dela. Och så missar ni alls video. Ha det så bra. Hej då.